Şenodonta. Vänta, Dante, ofta du är svensk. Jag har sett din YouTube-kanal, men jag trodde aldrig du var svensk.
du gen 2 på din spana kamp och land. Go short. Let's go. Go short, short. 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 Go short. No long. You want long. Don't smash it. Don't fly. It's me. Shh. No long. Okay, guys, I'm back. I just set up my stream settings and stuff, but I'm back. Är det du som Stoffe? Vad sa du? Vad heter du på YouTube? Har ni en YouTube-kanal? Ja, jag streamar just nu. Vad heter du då? Jag streamar på min streamkanal som bara 12 prenumeranter. Jag startade den nyss, men den heter Team Nation. Det är kul att spela när du är i Norrank. Har du alltså, det här är inte mitt main, det här är inte mitt main. Jag är guld nummer 3. Jag är en smurfer. Det är jag med. Jag är inte Pinocchio. Men vad heter din YouTube-kanal om du har en? Men inte just nu, inte just nu. Vänta. Fitta, det är en mid, tror jag. Easy, kronor vakta bakom dig, bakom dig. Jävlar, jag sönder. Jävlar, vad dåligt. Du chokar på hans under där. Jag måste... Gå Echo. Har du en YouTube-kanal? Eller vad? Ja. Jag har en YouTube-kanal. Jag ska få en kniv snart. Varför kniv? Let's go, my friend. Alltså, jag har inte en YouTube-kanal. Jag är med i en annan kille. Han har 40 knivar och 9 Dragon Lords. Därför är Factory New allihopa. Jag ska få en kniv. Jag har 16 HP. Ja, han står där bakom de jävla lådorna. Han står inte där, utan om du tar till höger och så bakom där. Du siktar på nu, så bakom där. Där. Bra. Ta AK. Jag snurde en sig från dig. Jag hann inte ta.
du gå lång? Jag går short. Nej, jag går lång. Jag går på bomb. Jag kan ja, på bomb. Gå inte långt, utan vi kampar och väntar på att vi inte går. Så här, gå. En kommer långt, eller en kommer långt att ta den. Två lower. Jag plantar. Han har sagt hur jag pratar om det, vet du det. Domingi, eller alltså Domingi. Jag plantar. Jag kommer nog. Måste ha USB-C till. USB. Ja, det jag tänkte mig inte för då. Fuck. Vart? Han är typ mid, tror jag. Jag tror det är mid. Då kommer han short. Men jag tror det också faktiskt. El och lång. Lång mavepen. They will not stop the bomb now. Säger de. Terrorists win. USB power. Droppa med USB. Han vill ha alla, det. Alla går short. Det kommer alltid en short. Nej, jag går lång. Let's go, let's go. Sänk alla ner på, eller syns en i timmarna om ni är klar på er. Ja. Så jag tror du kommer vinna. Jag sitter och väntar. Var beredd på att komma en short. Ja. Vi sitter och väntar. Vi kommer när ni säger att det är klart. Där kommer. Kan vi komma? Ja, det kommer på nu. Ha det lugnt. Jag har sajten. I'm throwing smoke! En isk är en isk och en sjuska. Pushar honom. Är det köpa? Nej. Blending. En short. Bomb has been planted. I'm throwing a ah. Fuck, jag skulle spraya en graffiti och så kom det en AWP bakom mig. Fan, det jävla laggade lägga mig. Sätt. Bra, ta AWP. Kan någon droppa mig den av ett igen, eller? Ja, Oreo tog den. Oreo, kan du droppa av ett igen? Samma, vi går B. Go. Oreo, kan jag få av ett igen? Jag I'm throwing a flashbang. Fan. Start. Kan jag få av ett igen? Det är klart. I am blending the bomb. Kolla window åt mig. I'm throwing smoke. Flashback. Jag kommer nu. Ja. Terrorists win. Nice. Hallå, vi kör flera game här och så kör vi så okay, så vet du det. Boostar vi här. Vi kör detta laget imorgon och så ska vi boosta om ni vill. Har ni fått ju lov med? Men jag är i skolan imorgon, ja. Jag får jullov imorgon. Ja, jullov. En är taggad genom väggen. Vad beredd? Flashback! Mm.
sitter en i... Det sitter en i Doors. Han är taggad, tror jag. Jag tror bara de är jävligt jag... Är det någon som ska ha VP? Jag vill gärna ta AVP, men jag vill gärna ha en 4. Ja, Jag kan ta en 4. Nej, jag vill ha en 4. Jag tar... Eller AV. Alltså, jag gillar inte om jag har en... Vi kör A, lower tunnel. Eller på... Jag tar lång... Var beredd på att det kommer ovanför oss från short. Fan, har jag... Han kommer långt. Sverige. Du som vill på Sverige. Han kommer långt. Jag blå. Kan vi köra typ? Vad gör du, gul? Kan vi köra imorgon kväll? Ja, vi kör imorgon bitti också. Om du också. Jag kan inte imorgon, för jag har sista dagen i skolan imorgon. Ja, mycket spelar jag med. Jag sista dagen i skolan imorgon. Ja. Har ni inte slutat än? Vi slutar halv två. Jag slutade igår. Alltså, på sommarlov. Jag slutade igår på sommarlov. Jag tog mitt taggad 26. Sommarlovet? Jag menar jullov, jag skojar. Ja. Eller menar jag så fel. Tog mid. Ja. En gång också. Tror jag. Jag är inte säker. Det är bara ropstjärnor och sejvar vid bomben. De kommer inte gå på bomben. Så det är bara att göra att ta bomben. För de är där. Nu väntar vi på honom tiden. Ja, bara ta upp raken och bara försök skjuta honom. Bakom dem. Ja. Mid. Bakom. Vi kör en kappa ska vara med en kompis, jag vet inte. We will make them cry. Jag har absolut inga pengar på. Jag har typ ett och... Ett. Jag lägger mitt en 2B. En PT taggat 60. Kom till A. Det var jag. Planta medan. Så det får jag vara AFK. Någon som vill ha en AVP? Är det lugnt? Ja. Är det lugnt? Vi ska rulla till dig. Jag går lower. Stay back. Throwing a flashback. Smoke. I'm throwing smoke. Sorry if you are AFK. Ingen aning. Det låter skitbra.
Åh, oh, klar. Det är 2B. Jag tror 87 ungefär. Great! Vad fan var han? Ja, där är en autofitta och sen är det en AK alltså, på B. Där är en autofitta i alla fall. Autofitta? Du, jag streamar. Jaha, autosnippa. Palla få en strike liksom. Autosnippa. Nej. Han sitter bakom podden här. Auto 4. Throwing fire. Där var han, ser jag nu. Jävla. Nej. Shit! Oh, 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 oh. Nej, jag hann inte ta auto starten. Nej, vi har så jävla mycket pengar nu. Stream alive. Vi går A. Alla pushar. Streamar live på YouTube eller Twitch? YouTube. Live. Ja. Och, vad heter det? Jag kan Bello. Jag kan ej vara en spelare imorgon för jag ska till min farmor. För min djur. Minus en spelare. Kom en ram. Bra. Ja, där är en testbomb. Är det någon som lyssnar på Spotify här? Nej. Varför? För att Spotify suger. Man har inte steps eller någonting ju. Man kan inte sitta och lyssna musik samtidigt som man spelar kort. Det gör jag. Men Oreo, är det därför du spelar så jävla dåligt? Ja, du har inte steps någonting. Ja, det som man säger, du kommer inte höra steps eller någonting. Vad gör du, gud? B är clear. Plantar. Planting. Så han är där inne, jag lovar. Han sköt igen. Han sköt ihjäl mig. Jag ser det. Autosniper, rush han inte. Flashback. Push han inte. Aj, jag ska se. Kom igen! Åh, oh, bra. Get ready! It is going to explode! PD är färdig. Fy, jag dog av bomben. Längta till CT! Alltså, vi har så jävla mycket pengar just nu så att det inte är inte sant. No shit. Jag har inte så mycket pengar, ja. We will defeat the mercenaries. Jag lags pin. Jag vet inte varför jag har 41 i ping. Det är nog för att jag streamar. I'm throwing smoke. Ja. Har du 5 ping i annars? Ja. En short taggad 54. Man ska köpa en fan, vad spa. Ja, det är en jävla icke jävla autosnär på kurs. Du ska köra Mach 7, då är det mer då. Snabbare, vänta. Vi räcker dem så hårt, men det är bara på 2 år och småfar. Det är jag som toppfraggar. Ja, men de här killarna är inte riktigt enkla. Eller, jag menar så svåra. Men jävla inte låg. Kom igen, aj, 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 aj,
short. Alltså de kan inte hitta öra på flygans. De suger så hårt. Ja. Short, han säger vad. Ta en short. Om du dör så är det bara en åka som du får alltså. Nej men döda en short. Hallå. Kan jag älskar dig sin AK-skits? Vad sa du? Jag vill ändå se vad AK för man kan ju alltid spara liksom 2000 kronor. Wow, vi har jävligt. Autosniper. Autosniper. Planta. Går han för planta? Nej, så tar jag också 63 på den jävla. Throwing a flashbang. Grenade. Jag får en flashbang. Nice. Easy. Jag går bara nu. Nu tappar vi de USB:n här. Jag äger USB. Så jävla mycket. Vi kör bara med USB. Nej, fan. Kör bara med USB. Och jävla, kolla Face Potatoes pingande laget. Jävla. Han är precis där. Jag måste köpa en kniv alltså. Kaffehjälp. Ja. Jag är ute på bär, de är jättelaga båda två. De är jättelaga runt på bär. Okej, hörru, ska vi köra oss varenda runda nu som sätter kommer vi bara ha USB. Det måste vara ska vi köra så? Kan vi inte köra crouching duelist en runda bara för att vi leder så jävla svårt? Vad fan är det? När du har duelist och så crouching. När du hade varit också. När man använder duel berättas du vet. Och så crouchar man hela tiden. Jag vet inte vad det är. Han står där uppe. Ja, det är fan. Skit i honom. Riktigt bra. Throwing smoke. Smoke av ditt bak, kom igen. Ja, han vet inte. Du hinner. Slag jag. Okej, döda. Döda med 5 skott. Nice. På sista skottet också. Vet du vad? Jag köpte andra rundan. Ja, du får köpa nades och sånt. Men inte något annat vapen än USB. Vad gör du? Var du tvungen att skjuta mig? Jag bara utspänna. Åh fuck, han köpte en mack. Data lagar ur och så snäll. Nej. Kom igen nu. Bra. Okej, guys, nu kör vi crouching duelist, okej? Okay? Och vad fan betyder alla det? Köper duelist och ska man croucha med dem. Vad är duelist för något? Duel berättas! Jaha. Köp det och så crouchar vi med dem. Man ska typ så här gå och så crouchar man så här med dem. Okej. We're wasting time, let's go! Men kronhjorten, du ska ju croucha med dem! Jaha. Okej, det var inte så jävla bra. Vad gör ni i din kropp? Skjut det! Överrör. Ni satt ju inte nu. Jag tror de är av. Det kommer ta lång tid att gå till honom.
Nej, vad gör ni? Du springer, jävla fuskare. Nej, men bomben är i plan. Nu får ni inte lov att springa mer. Ni får inte springa mer. Jo! Då hugger jag benen på er. Okej, där var en jävligt dum med det. Vi skiter i den. Nice. Kan vi inte köra den nu sista gången? Jag har sista rundan. Ja, sista rundan. Jag köper 14-14, så det blir 14-14. Men gör det, vi låter dem vinna till 14-14. Nej, det gör vi inte. Nej, då kommer vi inte få några pengar. Jo. Nej, vi kommer inte få några pengar då. Nej, men vi riskerar det inte. Vi riskerar det inte. Nej, bosta mig snälla. Snälla, bosta mig. Jag bara... Hoppas jag i alla fall. B. En taggad för torta. 40 år. Ja, det är B. B som i bingo. Det är B som i Benjamin. En Benjamin. Benjamin. Ja, men vad fan håller ni för mig? Ta upp då. Vad menar du? Direkt höger. Jag köpte en jävla autosnipe. Nej, men för fan. Nu jävlar i helvete. Go. Ska jag visa vad jag gör med min autosnipe? Oj, jag ska du fitta, ja, bra. En lower bit. Ojsan, förlåt. Too late, but I say sorry. Okej, när vi är på 15, sista runda kör vi Crouching Ghoulies allihopa, okej? Okay? Nej! Ja. Okej. Okay. Sista rundan. Ej, hey, SSG. Men tänk så om man inte pengar till sån där du. Ja, men då får ju någon droppa Ghoulies åt dig. Men tänk så, ingen pengar. Men det har vi, det är därför vi inte ska köpa för dyra saker. Kommer med SSG auto. Det är bäst. Jag kommer. Jag sköter. 299 på. Nej, en kom. Men jävla fittan kastar granat på mig. Jävla fittan, jag fick superskull. Boys, nu köper vi. Okej. Okay. Ja, nu jävla ska vi vinna så det blir 15.
Spara bara så att du alltså definitivt har 500 till sista rundan. Det var. Let's get this done. Du lät kuska flera. Men fitan tagga mig. Jag lovar de kommer komma av nu för nu sa de att det är tre. Okej, bomben ligger här, det är bra. Hej, ta han. Jag håller bomben. Det går inte bra att hålla bomben. AVP T-spawn. Pika inte. Jag gjorde det, men du rushade honom. Nej, fitta bakom. Sådär, han är BDB. Eller? Ja. Jävla kuk. Jag knivar henne i alla fall. Nu måste vi fucking vinna. Ja. Nu är jag bara autosniper. Så då kan jag köpa en CZ. Vi kör, oh jävla. Vi kör så här, vi går upp i tunnels. Du var bara tvungen att kniva mig där. Vem gjorde det? Kron gjort en kniv av mig. Jaha. Gjorde jag? Ja, det gjorde du. Lem! Va? Och två lower B. Alltså, vad fan händer nu, eller? Spela skitdåligt nu. Vi får vänta oss för mycket att vi kommer klara. Autosnipen är död, bra. Det är A, tror jag. Nej, jag tror det är B, fan. Det är B. Det är B, det är B, det är B. Nice, nice. Jag drog ett här på änga i min gamla svarfötting. Jag visste att hon skulle vara. Fitta, jag skulle få en som jag hade dödat han. Gå Ico, ja vad fan. Ingen mer köper. Vi måste vinna detta nu. Du tror vi kommer. Kämpa. Jag tror vi dagen i dagmask. Okej. Tack så mycket. I guess. Laying down smoke. Jag fick nyss en som skrev till chatten på min stream så jag bara Dagny Dagmask. Oj fitta, han är short. Han är auto. Inga såna istället. Jävlar. Minus 76 i tunneln. Alltså nu får vi sluta för att jag bara kör så här. Ja, nu får vi köra så här. Nej. Alltså de plattar på alla, de plattar på typ A en gång. Bara nu så där. Nej, inte ens en gång, de har plattat. Nu köper vi, nu köper vi full, okej? Du har smoke, du har flash in. Nej. Någon smoke i förmid, någon smoke i mid. Jag tar B med AVP. Nu pushar vi dem bara, eller?
får ni om jag svarar. Nice. Förlåt alltså. Oj, jag är riktigt nära på att bli bannad. Om jag typ skadar minsta lilla på någon nu kommer jag bli bannad. Nej. Jag går långt. De plantar A. Jag går fan. Men så stopp. Det var riktigt nära, jag hade skjutit skönt något på någon igen. Nu håller vi bomben. Vi skiter i crouching hill. Han är där. Ja. Ja, nu. Nu är det key. Vi kör ett game till efter detta. Jag sa att ingen av de streamen vet vad du är. Nej, jag har skolan nu. Eller är det gamet? Ingen av dem i gamet vet vad du är. Det var därför jag sa bara en person. Vi kör imorgon. Ja, vi kör jag kan inte vara här imorgon. Varför då? Jag ska till min farmor, sen ska jag fira jul där. Men jag kommer hem efter julafton så vi kanske kan köra på sista dagen nu. Ta auton som står där upp. Ta auton, T-spawn. Steppa in. Ja, fitta, där är en i tumpen. Han är inte bättre, jag vet inte vad han ska upp med. Bara ta auton. Jo, det är B-tunnel. Gå snabbt. Du kan ta detta. Ja, kom igen. Jo, han går till armen och plampar nu. Så jag bara går. Vad gör du? Jag sköt som vet vart jag är. Arm has been planted. Smart. Skjut lite. Kan man inte ringa med auten? Då blir jag bara mot skjut. Flash! Smart med det. Sorry. Nej. Ja, nu gör vi comeback, nu gör vi. Jävla gejs. Okej, nu tar vi detta. Jag kommer göra lång och... Jag tänker rusha lång. Ja, men vi rushar lång i knivarna. Fuck, de är tunnel. Skjut ett här knivar han med auto. Han som har auto knivar han. Om man får skjuta den så bakom jag knivar. Skjut ett här med pistol. Ändå med pistol knivar. Nu kan vi ta upp. Vapna. Han är taggad för. Men ni kan ta det här nu. Spring in i tunneln i kronorsen. Typ tre. Alla tre i tunneln. Kronorsen, hjälp honom! Eller, jaha, det var en mål. Okej, vi kommer vinna det här. Gå, bomberna. Även om du savear det så kommer vi ändå vinna så att... Okej. Hallå, om du väntar i CT så kommer jag gå smyga lång och kniva. Döda. Han är catwalk. Ninja defa. Nice, defa. Defa. Bakom lådorna. Du kommer in. Såja. Nej, men varför släppte du bomben? Jag hade inte hunnit. Det hade du visst. Nej, jag hade inte hunnit. Du hade hunnit den där. Nej, det hade jag inte. Echo.
Så kör. Nej, men det är sista. Kör med scouts. Det är bättre att köra. Det är sista liksom. Tänk så vinner du. Ja, nu jävlar. Jag går... Let's go, let's go! Nej, jag kör. Du är inte bara en person. Utan... Kan någon hjälpa? Oh ja. En ny till mig. Jag ska skada på den. Jag är där. En ny till skada. Men fitta. Jävla äckliga fucking auto snabbt. Är han verkligen så jävla noob att han kör auto? Ja. Aj, jag har nog tagit det till. Du måste ju vinna också. Äckliga auto. Ja, och hon får inte dem. Bara skitsamma. Vi kommer då inte vinna denna omgången. Alltså denna rundan. Så bara gå på det. En minut till fyra och typ två avsnack och en avsnack. Lycka till, säger jag. Lycka till med 15 HP. Han och Auton suger och kik också. Jag bara gå på in i smoken, det kommer du ha någon klar. Okej, nu kör vi seriöst. Nu kör vi såhär, nu pushar vi inte. Nu pushar vi inte. Mid. Jag smakar mid. Nu kör vi safe, vi pushar inte nu. Alla går B, de går B, alla... Kommer gå B, så alla ska upp av sig. Så gå, gå, gå till... Bara ruscha. Nej, man ska inte ruscha. Vi kör pro plays istället. Men det är bättre att få den i svart. Bara för att det är all. Bara för att det är all. Oh, den är... Jävla äckliga. Tävlingsmatchen vunnen. Vänta, var inte någon av dem silver i andra laget? Har ni lagt till mig på Steam? Ja, där fick man se det. Ja, så jag lagt till alla. Har alla gjort det för mig? Eller har alla alltså lagt till mig på Steam? Jag la till dig för extra skull nu. Så har kronor efter jag hade dig. Ja. Ja. Så. Nu har jag lagt till. Är ni vänner med varandra? Är ni vänner med varandra? Ja. Men ska vi köra ett till? Nej, jag funderar på att gå streama lite. Call of Duty World of War Custom Zombies. Okej. Ja, här då. Ja, vad ska vi göra nu då, boys?
God natt, Tove. Antalet är slutar streamen en hel del.